rapsolja med chili och vitlök. Jag tänkte att det kanske kan... Alltså de här smakar inte så himla mycket. Så här. Therese gav också tips. Kolla, de blir ju... Och glass. Det här blir ju jättebra. Kolla, de... Men nu, pinnen kanske kommer... Vänta, vänta. Är det klart? Ja, några. Den där kan du ta. Den. Provsmak. Ja, det går, for... det går fort där. Kasta upp dem så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Men fan. Får... Jag ber om ursäkt. Det här var inte planerat. Usch, va? Du skulle inte sagt så här. Du kommer att brandlarmet, men det kommer ju börja gå. Ja. Nej, men gud. Det här är ju farligt. Så, nu brinner det ingenstans. Nej, men det här var inte ens roligt. Usch. Kämpa, nej, förlåt. Ja. Hur smakar den då? Vi ordnar upp det här. Tidigare i morse.